välkommen till Morningstar. Du, har du tänkt på det att ibland finns en massa regler och grejer som man kan följa? Du ska få kolla här. Jag filmar här nämligen, här finns det ett vägmärke. Enkelriktat, här får du inte köra åt det hållet. Men sen om man kollar här borta. Här är massa mer skyltar, ska se vad det står på dem. Parkering, och så är det för bilar. Och så ska jag zooma in här. Man får stå max 2 timmar. Mellan 9 och 18 gäller det, och på helger gäller det mellan 9 och 15, och så måste man ha P-skiva. Och man ska köra in åt detta hållet här, så, och inte åt andra hållet, och där står det P-skiva. Och så är det massa olika grejer som man ser här, va? Och det är ju så att det måste vara lite ordning och reda, för om alla skulle göra precis som de ville, skulle det inte bli bra. För det gäller ju den här parkeringen här, va? Det är en ganska stor parkering, men det är inte så många bilar nu. Men tänk om, och det här betyder ju att här får man parkera 2 timmar på de här speciella tiderna. Tänk om folk hade gjort som de ville, kanske ställt upp husvagnar här. Eller kanske haft massa andra grejer, bussar och lastbilar och sånt. Det går ju inte för en bilparkering. Och då måste man följa de reglerna som finns. Gudarna har också gjort regler för oss som vi ska följa. Inte bara för att vi ska följa reglerna, utan därför att han ville någonting med det. Han ville ju lära oss någonting och skydda oss. Det är ju därför vi har fått buden och alla sådana saker. Så att vi ska ha det bra. Det är inte för att Gud är elak. Det är att han är rädd om oss och vill att vi ska ha det väldigt bra. Så man ska följa de där reglerna. Det är bara bra. Inte alltid så roligt kanske, men de är bra. Så enkelt är det. Ha en bra dag. Ses vi. Hej då.